Tack. Ja, vi stannar. Här är faktiskt en sång som också är skriven på beställning. Det var något filmgäng som skulle göra en dokumentärfilm eller en reklamfilm om Stockholm. Och bad mig skriva någon visa om Stockholm. Jag gick väl och grubblade på det här och så gjorde jag en sång som handlar om ett centralt geografiskt sätt och även kulturellt sätt centralt ställe i Stockholm, ett vatten, Nybroviken. Jag vet inte hur många av er som åker på semester till Stockholm. Det tror jag inte man gör. Man bor i Värmland. Det finns ju bättre ställen att åka till. Men om ni gör det någon gång så leta er fram. Det är inte så svårt. Och det bästa med det här Nybroviken, förutom att det naturligtvis är kulturellt så att säga legitimt att ha sett det. Man kan komma hem och säga jag har varit på Nybroviken. Så avgår det båtar regelbundet därifrån ute i öarna. Och det är inte så dumt. Det är en god sida av Stockholm, utsidan. Ja, det är, som jag sa, det är ett gammalt. Det omnämns för första gången. Första gången det var riktigt, ska vi säga, journalistiskt aktuellt. Det var någon gång 1630. Det var någon båt som de har fiskat upp nu som sjönk där på sin jungfrufärd. Och det var holländare som hade byggt den, tror jag. Det var en holländsk chef. Han hade förbyggt sig. Och ända sedan dess har man väl kunnat säga att utländsk expertis kallade på 60-talet Nybroviken för the most favorite dumping area in Stockholm. Där kunde man enligt deras utsagor bli kvitt allt man ville bli kvitt. Nu är det sanerat och anrikat till och med, skulle jag vilja säga. För ett halvår sedan så skickade Sveriges Radio TV ut en sån där dykrobot med kameror som letade på botten i Nybroviken efter sensationella fynd. Den enda de hittade var ett gammalt badkar, tror jag. Nej, det är nog sanerat. Men som sagt, på den tiden var det. Det har nog varit ett fascinerande ställe. Och över vattenytan har man ju alltid då den här kulturella strukturen. Här har man på höger sida, alltså det på vänster sida för mig, det blir höger för er. Där har man Grand Hotel och vad är det mer? Jo, där har du Svenska Arbetsgivarföreningen ligger där. Nationalmuseet, Moderna Museet ligger där. Lite längre bort så har du Blockhusudden. Där ligger ett gammalt tullhus där Carl Michael Bellman jobbade några timmar varje månad på 1700-talet. Bakom mig, framför er bakom mig, där står Karl den 12 och pekar mot öster. Och på den sidan, på er vänstra sida då, höger, där finns Kungliga slottet och Gamla stan. Och där står även Gustav den tredje. Så nog räcker det med kulturellt berikande att gå runt en ett varv i alla fall. Jag gjorde som sagt en, som jag hoppades då, stämningsfylld ballad, en hommage till Nybroviken. Skåda Nybroviken, lägg dig i min säng, ta särken av, hör den nere vrålar alla liken med cement kring foten ur sin grav. Se hur böljorna där över dansar, se hur motorbåten smattrar fram, knotor flyter upp att oss bekransa, knotor i en plastsäck, synd och skam, yeah.
dyker upp på scenen ganska gott om sådana i år. Ann-Katrin, stäng fönstret för sirenen, kyss mig sensuellt så tiden går. En allergisk gangster börjar skjuta och stad kommer en insändarstorm. Låt dem hållas, låt oss hellre njuta utan koppel, utan uniform. Här står jag och penetrerar saken framför fönstret i vårt dubbelrum. Och jag har glömt bort att du är naken för att luften är så ljuvligt ljum. Träden fläktar, Karl den tolfte stirrar som danstår varje sandgerman. Viggen ylar fram så isen klirrar, svenska stålet biter tömmerfön. Du snackar alldeles för mycket. Sluta snacka nu, sa Ann-Katrin. Kom till mig så lättar kanske trycket. Titta på mig, är jag inte fin? Kom till mig och gör det enda rätta. Kom till mig, här är det faktiskt grönt. Ja, sa jag och gjorde där på detta. Omedborgare, vad det var skönt. Yeah.